Det här såg vi ju framför oss. Men Fukushima har väl för helvete ingenting med svensk kärnkraft att göra. De är ju kriminella i Japan som bygger kärnkraft både i jordbävningsområde och tsunamiområde. Det är kriminellt att nämna Fukushima i samma dag eller vid samma tillfälle som man nämnde svensk kärnkraft. Det är en förolämpning mot hela det svenska folket. När vi kom fram med förslaget 2014. Jävla sossar!